Ingen sån här klassisk barndomsorättvisa va, som det bottnar i, utan det är alltså egentligen har jag tillhört olika, eller tidigare när jag var yngre, då kanske jag tillhörde en annan politisk falang, fast det var inte speciellt välgrundat. Och så kommer jag ihåg när jag var skitsamma. Säger du? Du var folkpartist. Ja, precis. Men sen var det så i Tunisien bland annat, och då var jag där i hamnen i Tunis, och då var det båtar där upp till Europa. Då kunde man se att i hamnen då samlades jävligt fattiga människor som jag hängde lite med, det va. Då kunde man se att de hade stora rispor på händerna, du vet, som kunde börja blöda när som helst, alltså, på hela kroppen. Så frågade de, vad fan är det där då? Och då berättade de det, att det mesta kom när de, alltså, de ville in i Europa. Det var deras grej, liksom, att vi vill skapa ett bättre liv i Europa, och det suger här på hemmaplan, liksom. Men för att komma dit måste vi ha stålar och social prestige, och det har vi inte. Så de hade försökt fly in i Europa genom att hoppa på båten, och därför de var i hamnen så mycket. Och då när de åkte fast sen, då var de, alltså, torterade av den tunisiska polisen då, när de skickades tillbaka. Och de var misshandlade allt möjligt, så för att undvika att de skulle bli misshandlade och torterade där i häktena, då tog de glasskärvor och skar sig själva i händerna, så att de hamnade i koma och hamnade på sjukhus, för då var de inte misshandlade. Va? Och så där var ju kvar livet ut sen också. Och sen när jag åkte tillbaka såg man just att de som hade deg och social prestige hade då möjlighet att kunna gå och åka in i Europa. Så då såg man att det fanns en, alltså, en skiktning i samhällsklasser och vilka livsvillkor de måste stå ut med då inom Tunisien, men också att det fanns en skiktning mellan Europa och Tunisien. Det var väldigt intressant. Så då tog man ner sig hem i bagage, va, liksom. Och sen började man spåna vidare på det där och kolla lite hur det låg till på hemmaplan, liksom. Eller jag har alltid varit så, ända sedan jag var liten, att jag tyckte, ja, jag har blivit illa berörd när det har varit orättvisa saker som har hänt och så vidare. Sen så vet jag inte, jag har ju växt upp under 80-talet, och då var det ju den där, liksom, alla kan klara sig själva, och den där alla ska vara nyrika, och samtidigt som det kom på TV, den där svältande barnen och hela den där grejen. Jag hade bland annat varit med och ockuperat ett mejeri i Västerås i samband med att vi gick in i EU. Och då så utropade vi en EU-fri zon och vecklade ut en mandral, och sen så blev det här mejeriet stormat. Ett nedlagt mejeri. Framförallt var det kanske just i så här sjuan, då var det som det började mest, för det var då man mötte på mycket sånt, att så här, man blev illa behandlad och sånt, att man såg att andra i omgivning blev illa behandlad, och att man ville säga ifrån. Typ av, ja, men allt från lärare till, liksom, man träffar på polisen första gången kanske, eller liksom. Jag har ju alltid liksom anammat svarta kultur som hiphop och blues, jazz, reggae, och alla de här kulturerna är ju väldigt fighter power-aktiga, liksom. Och visar mycket på orättvisor och sånt. Så på så sätt har jag varit engagerad och liksom updated. Men inte på något politiskt, genuint politiskt sätt, liksom. Mest åsiktsmässigt. Jag tror att många startar sin politiska karriär så att de är just de som är min ålder, att jag började i alla fall hänga med typ folk som var så här vegetarianer och sånt. Så blev jag också det så. När jag var det så blev jag vegan, och så kom in i djurrättsrörelsen lite. Så började jag gå på sådana demonstrationer. Och så här antirasister demonstrationer och sådana saker som mer obligatoriskt att alla går på, liksom. Och sen kom man in på den banan mer med antirasism och jobbar mycket med det. Och sen kom man in på antikapitalism också, och arbete, eller klasskamp och alla sådana saker, kommer man in efter det, typ att det är det tredje steget. Jag tror ganska många börjar så faktiskt. I början var det mycket de anarkistiska klassikerna, Inbördeshjälp och Kropotkin och Bakunin och sådär, Emma Goldman. Mycket feministisk litteratur faktiskt, för det var mycket antiporrmotstånd och sådär inom syndikalisterna. Så mycket sånt. Chomsky började läsa ganska tidigt också.
USAs utrikespolitik och sådär. Och det var väl någonstans där som det började bli riktigt seriöst. Politik har väl alltid funnits i familjen liksom, eftersom mina föräldrar är politiska flyktingar. Och då... Berätta lite mer om det. Hur? Ja, de kommer från land i Latinamerika där de, vad heter det, ja, farsan satt på kåken i många år. Och egentligen bara för att han var journalist. Och då var de tvungna att fly därifrån när de fick min brorsa då. Och ja, politik har alltid funnits i familjen och vi har alltid diskuterat politik. Vad heter du? Sara heter jag. Hur gammal är du? 21. Jag fyllde, ja. Du var 20 år, du är Göteborg. Ja, när vi fyllde år nyss. Så att... ja. Du är dömd för vad? För medverkan till våldsamt upplopp. Och fick hur lång straff? Först fick jag 3 år i tingsrätten och i hovrätten fick jag 1 år 4 månader och i högsta domstolen fick jag 1 år. Så mitt liv kan man verkligen dela upp i 2 delar, före och efter Göteborg. Och vad är den stora skillnaden? Det är mycket skillnad. Så jag skulle vilja säga att jag har växt upp liksom sedan dess. Jag åkte till Göteborg som en naiv tonåring och åkte därifrån som en man. Ja, med lite vidgade vyer och större koll på sanningen liksom. Vad heter du? Jag heter Jonathan. Och du, hur gammal är du? Jag är 26 år. Och bor här i Västerås för närvarande? Ja, jag väntar på min fängelsestraff så jag har liksom flyttat tillbaka till min mamma för så länge. Varför ska du i fängelse? Jag ska i fängelse för dömd för våldsamt upplopp i samband med Göteborgskravallerna. Ja, jag tror det är huvudobjektet som jag inte kommer ihåg namnet på. Han med rastaflätan, mohikanfrissan. I rättegångarna mot mig så är det uppenbart att de hade koll på mig innan också. Det finns filmmaterial som är från veckorna innan toppmötet. Jag gjorde ingenting brottsligt på de här filmerna, utan det enda som man kunde få se var att eftersom någon hade filmat mig, eftersom säkerhetspolisen hade sagt den här killen måste ni hålla koll på redan innan, så måste det ju finnas en anledning till att de ville ha koll på mig redan innan. Med andra ord var jag en skumfilur. Ja, från 2-7 till samtliga. Tjejen är på väg åter till Kellys. Kom. Ja, från 2-7 då. Då tror jag att vi har Pye och en tjej som eventuellt kan vara Tigeryd. Som lämnar Kellys och går andra långgatan riktning mot Järntorget. Baseligatan. Det är hur det är de gick på. Det är alltså de måste på håll och filmat dig på avstånd alltså. Ja, den här är inte riktad mot direkt mot mig. Det här är för att visa vad som hände på Baseligatan. Men det här användes alltså i rättegången och just det här kördes alltså då utav åklagaren. Ja. Jag kan bara prova att stoppa in. Och detta användes som bevismaterial i min rättegång. Det här är åklagarens... Eller det kommer så, det är polismyndigheten i Göteborg. Det som är otäckt här i världen är förtrycket och orättvisan. De människor skadar människor, djur och natur. Det som är vackert här i världen är motståndet. De människor säger, nu får det fan vara nog, och agerar. Förtrycket och orättvisan finns överallt omkring oss. Men även motståndet. För det finns människor som vet att om man kämpar kan man förlora. Men om man inte kämpar har man redan förlorat. Jag var inte alls engagerad i någon av de organisationerna som hade med organiseringen av demonstrationer och sådär att göra. Men jag hade många vänner som var det och så att man var ändå med på något hörn. Men min tanke var väl att jag skulle vara ute alla dagar och på de flesta demonstrationer och sådär. Under det toppmötet, vad de vill göra, det är att kunna visa ut att här är Sverige, samförståndet Sverige.
Här är Europa på projektet i samförståndet Sverige och samförståndet gäller för hela Europa. Det här är ett harmoniskt, tryggt, bra